ett problem är alltid en människa är en berättelse. En berättelse som tar sin början i begynnelsen och som slutar i evigheten. Man ska kunna lämna vidare något som vi också kan vara stolta över. Att trots rädslor och ovisshet så var vi modiga nog. Kransinläggning på veteranmonumentet genomförs av hans kungliga höghet, prinskompartiet och generalsekreteraren i Sveriges veteranförbund. Jag ber alla att stå. I akt! Överbefälhavaren har igår i en sluten ceremoni till personer i skyddade befattning tilldelat en Försvarsmaktens förtjänstmedalj i guld med svärd, 3 Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver med svärd och 1 Försvarsmaktens medalj för sårad i strid, medalj för sårad i strid i silver. För synliga och osynliga sår. Sergeant Mikael Persson Lund tilldelas Försvarsmaktens medalj sårad i strid i silver med anledning av striderna i Bosnien 1993. Över sergeant Andreas Karlsson Mölltorp tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver för att på ett ytterst rådigt och professionellt sätt förtjänstfullt tagit ett ledande ansvar att samordna Minusmas medicinska resurser i syfte att rädda liv i samband med massskadeutfallet Gao, Mali, midsommarafton 2021.
Fredrik Hjalmsell, Stockholm, tilldelas Försvarsmaktens förtjänstmedalj i silver för sina förtjänstfulla insatser inom elektroniska motmedel för skydd mot fjärrkontrollerade, improviserade laddningar. Att genom sin expertis och sitt outtröttliga personliga engagemang under många år gagnat Försvarsmakten i internationella insatser över tid. Stockholm 2022.